på kvällen tillsammans. Ikväll ska vi filma på det här intressanta stället som vi har varit på tidigare i Holmfors, nämligen Holmforshemmet. Så ni får väldigt gärna följa med på det. Nu. Vi har varit upp och satt upp lite saker. Och vi satsar på andra våningen i huset, för där kände vi mest sist. Mm-hmm. Nu kommer det väl att pipa här förstås. Och lampan tänds när hon kommer in. Det var ju ett rum här där du kände att du inte blev in i. Ja, jag undrar om det var det här rummet som jag backade ifrån förra gången när jag var. De här bollarna, vi har två stycken här utanför, har blinkat. Och vi har stått här uppe, vi har stått här uppe en halvtimme kanske. Ja. Och grejat på med lite annat. Och de har blinkat flera gånger. Så det är det rummet där vi kände mest förra gången. Mm, jo. Tänkte nästan. De alltid låter när de... Jag tycker inte de borde låta. Känsla. Visst Mona? Ja, gamla påstå. Är det någon här som vill visa att de är här? Det finns mycket saker som ni kan använda att visa att ni är här. Ja, nu är de aktiverade.
och leka med dem. Filmar. Ja, det var inte min hjälp. Så, nu klackar vi. Så, nu tar vi. Ja, nu lyser lampan bakom. Man ska se den här skatten. Så. Så där ser vi. Mm. Nu är det utan lampa. Så när man tittar på sidan och bakom sig så är det korsvart. Ja, man ser inte. Kan inte alls se och gå om man är utan lampa här inne. Thank you.
sen att prata med just sen. Vi ska få en apparat som gör att vi kan höra vad ni säger. Vill ni det? Kan ni göra någonting på sakerna? Va? Sen vi börjar filma med den någonting. Nej. Tänkte jag kanske göra lite kommunikation. Ja. En stund. Var ska du köra din? Kamerfrån. Vilket rum vill du ha? Jag tar det in i läkrummet. Eller vad man kallar. Ja, eller så kan man. Om du börjar så stänger man så länge. Oj, där var lampan. Ja, så kan man väl ha ljudet också. Har vi någon med oss? Kan ni presentera? Jag heter Mona. Kan ni gå och lysa någon boll eller lamporna? Handen. Någon antenn. Det var en boll. Det var jag.
Det är jag. Är det många som har här? Vad gjorde ni här? Eller vad gör ni här? Jag ska inte prata så länge. Tack så mycket. Hej då. Hej. Ingenting som man borde göra. Vi får nog ta en sväng dit ner. Han är inte jag med då. Han är där inne. Nu måste jag gå förbi. Kan du blinka på bollen igen, tack. Eller går, rör vi någon antenn? Vad har vi ju? Var du här inne och delade ut arbete? Var du och gav dem jobb här? Delade ut saker?
Var du och hämtade saker? Har du bott här på hemmet? Jag kan säga att det är betonggolv, så det kan inte vara för att vi går på golvet som det är inte. Nej, det borde du inte vara. Den här lampan också om du vill. Hej, det är det. Om du rör vid den kommer den att blinka upp i andra färger. Vi får en gång till. Nu kommer jag. Det är mycket skor. Man spelar fotboll. Thank you.
fritt. Nu lät den ner. Nu lät den ner. Men inte när jag gick in dit. Nej. Känna. Rör vi nallen eller gå nära den som ligger på golvet eller den jag har i handen. Det var inte meningen. Var det en till boll där inne? Ja, men jag trodde det bara var en. Nej, det var en där borta vid boken. I den. Ja, där ligger en också. Ja.
Kan du gå och blinka på någon boll om du är här nere? Är det någon som vill prata här nere? Kan ni visa vars ni är? Ni kan ju det, ni gjorde det förra gången. Tråkigt att det inte hände så mycket på grejerna. Ja, den här gången var de lika duktiga på att vilja visa. Vi får tacka, tacka och plocka ihop grejerna. Mm. Tack så mycket. Tack, tack. Okej, nu har vi varit och filmat här i den intressanta källaren. Så att det var ju lite intressant. Så tack för att ni tittade.